Hej, välkommen till en ny instruktionsvideo med mig, Max Persson. Vi ska idag titta närmare på det här att svinga utifrån. Och en viktig del vi inte får glömma bort när vi pratar om att lösa en sving som går utifrån och in. Nämligen vart bladet pekar. Vi kör igång med en gång. Som sagt, många gånger är en utifrån och in rörelse, det vill säga en rörelse som ser ut ungefär så här. En grundläggande orsak till att jag får en slice med allt ifrån min driver till mina järnklubbor till mina fairway wounds och allt vad det är. Men vi är medvetna om att vi inte ska svinga utifrån och in. Vi vill gärna svinga kanske inifrån och ut, speciellt när jag står här med en driver så vill jag göra det för att verkligen slå upp på bollen. Det är vi medvetna om, men att förändra det här kan vara väldigt svårt. Du kanske är precis som många av mina spelare, att prova många olika övningar för att lyckas, men känner att du inte riktigt har det som krävs. För att det ska liksom sätta sig, att det inte sätter sig varje gång. Och det finns en ganska intressant orsak till det här. Jag brukar säga att vi som golfare är inte korkade. Vi vet mycket väl vad det är som bestämmer vart bollen kommer ta vägen och vet att det är bladet på klubban. Med andra ord vet jag att om jag svingar utifrån så måste min klubba peka till höger för jag ska ha en chans att träffa en fairway. Det är därifrån den här slicen ofta kommer, att jag svingar utifrån och klubban pekar höger när jag träffar bollen. Eftersom det är mitt enda sätt att i alla fall ha en möjlighet att träffa fairway där borta. Och vad händer om en golfare som är van att svinga utifrån, som är van att svinga utifrån med en klubba som pekar till höger. Och så ber jag bara det att svinga inifrån och ut. Ja, men i en golfares värld skulle det ju innebära att ja, jag fortsätter ha bladet på samma sätt och svingar inifrån. Det kan jag inte göra. Då kommer jag slå bollen spikrakt ut till höger eller skruva den ännu mer ut till höger som ett resultat. Det vill säga, för att jag ska kunna våga gå ifrån en rörelse som är utifrån till en rörelse som är inifrån, då måste jag också förändra bladet. Den här övningen är väldigt enkel så sätt eftersom den gör den så mycket basic du bara kan. Och vad som behöver ske för att jag ska våga svinga utifrån mig här och fortfarande träffa fairway där borta, det är att jag måste se till att bladet är stängt i förhållande till mitt spår och betydligt mer stängt än vad jag är van vid att ha det med en driver. Och för att skapa det här med en driver och när vi står och tränar och för att helt enkelt låsa upp möjligheten för mig att verkligen våga svinga ifrån mig istället för emot mig, nu måste jag som sagt stänga klubban. Och jag gör det på det mest grundläggande sätt. Jag tar min klubba, jag vrider den lite stängd och greppar den som vanligt. Så när jag håller i den här och visar dig så ser du att den här pekar mycket mer vänster än vad den är när den är neutral. Vilket innebär att nu kommer klubban peka mycket mer vänster när jag träffar bollen. Vilket innebär att jag helt plötsligt vågar, eftersom jag ser att klubban pekar vänster, kommer jag våga slå mer utåt. Vilket hjälper mig att hålla den här bollen rak. Jag ställer upp mig, jag greppar klubban stängd och sen försöker jag helt enkelt bara skapa ett svingspår som är inifrån och ut. Kan jag lyckas med det, då kan jag helt plötsligt börja våga verkligen svinga ifrån mig. För då vet jag att bladet pekar vänster, då måste jag svinga utåt för att verkligen se till att jag ska ha en chans att träffa mitt mål. Och helt plötsligt kommer vi åt det där svingspåret som annars känns så konstigt. För som sagt, låter jag bladet vara och bara börja svinga utåt, då finns det stor risk att jag slår en slice, ännu större slice än tidigare, eller till och med en push-slice som är ännu värre. Så vi börjar med att helt enkelt sluta bladet, greppa klubban som vanligt, vi reagerar på vad bladet gör. Så härifrån vågar jag sedan svinga ut, och där har vi riktigt bra drives. Så vi reagerar på vad bladet gör, alltså måste vi också manipulera bladet lite grann för att våga förändra hur vi rör klubban. Gör vi det, då får vi verkligen kontroll på våra golfslag, någonting som många av oss behöver mer utav. Tycker du om det jag gör här på mspgolf.se, rekommenderar jag verkligen att prenumerera på min YouTube-kanal. Du missar ingenting jag gör nu, även i framtiden. Det är helt gratis och kommer fortsätta vara helt gratis. Jag finns också på sociala medier, Instagram, Twitter, Facebook. Följ mig jättegärna där. Så länge för att tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.